Jag försökte med den ena smarta fantomtaktiken efter den andra. Men trots att jag sedan skolmästerskapet i lågstadiet är känd för min utmärkta kvickhet, så räckte inte det ända fram i den här situationen. Ja. Sen försökte jag att gå rakt på Götes svagaste punkt genom att locka bort honom som fan med ett bord fullt med mat på. Men inte heller denna strategi fick den utdelning den förtjänade.